Tjo allihopa och varmt välkommen till en ny video på min YouTube-kanal. Ja, jag hoppas att ni var bra ute i världen för att det är måste helt enkelt. I dagens video så tänker jag testa en med Göteborgs knäckkulor. Så sådär. Ja. Det här är ett julbesök men jag tänker... Utan palmolja så tänker jag ändå testa dem. Priset var väl 15 eller 20 kronor stycken. Jag vet inte alls ihåg vad det var. Men de luktar väldigt gott. Så här. De var kul då. Original dopade knäckor. Mm. Ja, det var. Så jag har mycket mjölkchoklad. Aktigt. Mm. Jag måste ut från er. 14 i 7 juli. Köpte 2 påsar. Den var jättegod faktiskt. Jag rekommenderar. Göteborgs kex knäckkulor. Min kompis eller ja, är från Stockholm. Eller så Göteborg. Sorry. Jag pläddar. Så att, nej, den var jättegod. Rekommenderar att köpa dem. Det ska betyda att det är från 0 till 10. Men ändå en klar typ 10 och 10 lägger faktiskt för mig. Jag hoppas att ni gillar en video där jag testar Göteborgs knäckkulor. Så syns vi i nästa video. Tja.